allihop. Det här är Tore Kullgren och det är Studio Tore och vår egen expert Margareta Olveus. Vad ska vi prata om idag, Margareta? Idag handlar det om raggning när man är aspackad. Vad ska man tänka på, vad ska man undvika och så vidare. Först och främst, hur påverkas vår raggningsomdöme när vi dricker? Jag har valt att vända mig direkt till Lars-Erik Andersson vid Karolinska institutet som forskar just på hur alkoholen påverkar omdömet och speciellt vid raggning. Välkommen. Ja. Vad handlar dina studier om, ska jag säga? Ja, man talar även i forskarvärlden om så kallade beer goggles. Det vill säga att omdömet och utseendeacceptansnivån sjunker med stigande promillehalt i blodet av alkohol. Om vi tar Tore här till exempel så är han väl en ganska typisk sexa på en 10-gradig utseendeskala. Och det innebär att han är beredd att acceptera och ligga med flickor som är sexor eller vackrare. Till exempel Ann Lundberg i Antikrundan. Däremot om han är salongsberusad och uppemot en 0,8 promille, då sjunker hans acceptansnivå ner till en 4 och då är han beredd att gå hem till Ann-Britt Ryd Pettersson i Aktuellt. Om vi antar att Tore drar i sig en hel shotspricka och blir riktigt rejält på arslet uppemot ett par promille eller något mer, då går han i taket här någonstans och förlorar omdömet helt. Precis. Tores enda krav här är egentligen att det är en levande människa, om ens det som vi talar om. Om du sen lägger på hembränd skitsprit och lite annat, då kan Tore även tänka sig att grovhångla med olika typer av husdjur, till exempel guldhamster. Ja, jag undrar hur man bäst hanterar när man vaknar upp dagen efter med skitfylld människa bredvid sig. Jag tycker att man ska tänka på tre saker. För det första så ska man alltid gå hem till honom eller henne. Då är det mycket lättare att ta sig därifrån och säga att man till exempel ska gå på ett dop eller på en bordtennisturnering. Nummer två, se till att du dricker så pass mycket på kvällen att du fortfarande är full när du går därifrån. Då kommer du att uppfatta ligget som hyfsat snyggt när du vaknar. Och så kanske viktigast av allt, ta bort armen under ditt ligg innan ni somnar så att du inte hamnar i en sån här pärvargsläge. Just det, vad är det? Prärievargsläge? Om ditt ligg är så kallat coyote ugly så uppfattar man ligget vid nyktert tillstånd så fysiskt motbjudande att man hellre låter en amerikansk prärievarv tugga av ens arm för att diskret kunna smyga därifrån än att riskera att ligget vaknar när man lyfter bort armen. Och slutligen har vi en fråga från Peter Canello. Hej Margareta! Jag var på efterfest förra veckan på Crazy Horse och vaknade upp med en tjej som såg ut som Orvar Säfström från Filmkrönikan. Hur ska man handla i detta läge? Ja, vad säger du, Margareta? Ja, det kan vara jättesvårt. Det skitfulla offret uppfattar ju situationen på helt motsatt sätt. Det är en triumf och han eller hon har redan börjat tänka på samborelation. Så egentligen är det bästa att man är brutalt ärlig. Jag tycker att du är äcklig och du kan gå nu. Det var ganska rak och tydlig. Tack ska du ha, Margareta. Du är tillbaka nästa vecka. Vad ska vi prata om då? Då ska vi prata om hur man kan kräkas på nattklubb utan att det märks. Vi ses om en vecka. Hej då.